Sveriges riksradioprogrammet. Nu är klockan 14. Vi ska fortsätta onsdags eftermiddagen här i P1 med att lyssna till ett stycke kulturhistoria. I år är det 20 år sedan som Melodiradio föddes och Radio Nord dog. Och med anledning av det så har redaktörerna Leif Bjärling och Tom Engström gjort ett rapsodiskt program från Radio Nord till dagens Melodiradio. FM-lyssnare i Göteborgs och Hörbyområdena. Från och med idag klockan 17.30 får ni ännu mer Melodiradio om ni byter frekvens. I Göteborgsområdet ställer ni in mottagaren på 99,4 MHz på FM-bandet och där hittar ni er nya sändare för P3, Melodiradions fortsättning på kvällen. I Hörbyområdet finner ni P3-sändaren på 97 MHz. Alltså Göteborg 99,4, Hörby 97. Välkomna till P3 klockan 17.30. Finns väl de som kommer ihåg kanske hur det var före 1955 när vi hade ett enda radioprogram? Då började ju program 2. Och vi hade ett program som hette Riksprogrammet. Och det gjorde paus ibland på förmiddagarna, ibland på eftermiddagarna. När till exempel inte skolradion sände. Och sen slutade man då i 10-tiden på kvällen och spelade Du gamla, du fria, eller Sverige, eller Land du välsignade. Och så var det slut. Tyst. Det var just det jag tyckte var så fint att Bosse nu berättade. För den här bakgrunden tror jag man behöver. Mm. Att idag sitter man alltså med ett stort utbud. Vi har 3 kanaler, vi har dessutom närradio och vi har väldigt massa information som strömmar emot oss genom en massa olika media. Mm. Och på den tiden så fanns det inte så mycket. Nej. Och folk idag har säkert inte en möjlighet att föreställa sig hur klent utbudet i själva verket var. Nej, verkligen. Det tror jag är sant. En av anledningarna till att Radio Nord kom igång var ju just det, att det fanns ett behov som täcktes. Och Sveriges Radio insåg ju snabbt också att ett sånt behov förelåg. Riksprogrammet var alltså ett blandat program med nyheter, väder, andakter, skolradio, föredrag, teater. Och också någon lättare underhållning. P2-kanalen sände på den tiden på kvällarna och innehöll mest klassisk musik. Men först ska vi påminna er som lyssnade på radio på 50-talet och spela några stycken av de underhållningsprogram som gick då. Dagens jobb och spring och skubb, sjunger vi en liten sång i våran frukoststund. God morgon, god morgon. För att hitta underhållningen var man tvungen att läsa dagsprogrammet och sen noga passa tiden.
och har köpt in en radio. Här har vi våra nyaste in. Ville man sen lyssna till lite grammofonmusik i radio så fanns det ett program som hette Grammofontimmen och som sändes varje dag. Där presenterades skivorna i högtidliga former med titel, kompositör och skivmärke. Och så ska vi lyssna till Mats Olsson och hans trio som bjuder på ett schlagerpotpurri. Skivmärket är RCA. Grammofontimmen började alltid med några klassiska stycken. Några operetter, sen någon visa och därefter något jazzigt. Och sen på sluttampen några slagers. Sist i programmet så kom en slutmarsch och sen var dagens grammofontimme till ända. Ska nu Elsie Lindgren sjunga en melodi som heter Le mot hela världen. Och den melodin har många upphovsmän. Kvants, Becht, Weingarten, Berndorf. Göte Wilhelmssons orkester ackompanjerar på sonora. Om jag bär på sorger och bekymmer. Peter Granberg annonserade skivorna i den här grammofontimmen. Det här exemplet och några av de som följer senare är inspelade av privatpersoner på grund av att radioarkivet inte har bevarat något från den här tiden. Ett annat så gott som dagligen sänt grammofonprogram var Musik under arbetet. Skomakaren plegar läster till Valdemirs orkester och arbetsglädjen och råder hos ett folk av fröjdans stam att återge nationen den glada äkta tonen. Det är förvisso inget dåligt radioprogram. Det här var väl i stort sett vad radiomonopolet kunde bjuda på under 50-talet i form av musikunderhållning. Vad monopolet däremot inte ville bjuda på var på den tiden den så kallade århundradets match. Boxningsmatchen mellan Ingmar Johansson och Floyd Patterson skulle alltså inte sändas i svensk radio. Men ingen kunde hindra en utländsk sändarstation att sända matchen. Och mycket riktigt, en firma i radiobranschen ordnade sändningen från Radio Luxemburg. Matchen hördes bra i hela Sverige och dubbelt lyckat blev ju hela sändningen då också Ingmar Johansson blev världsmästare. I Stockholm satt Erik Sandström och Åke Falk och i Luxemburg fanns Pekka Langer och så förstås två reportrar i New York. Så här lät det natten den 26-27 juni 1959. Ja, god morgon mina vänner. Och det här är Erik Sandström som talar från studion Lästmakargatan 18, Stockholm. Två trappor upp till och med, vilket meddelas för att alla ska kunna pejla in oss så noga som möjligt. Som ni säkert läst i tidningarna så har vi allt vad Sverige har på lager av artister och så kallade nöjespappor samlade här i studion och lite varstans i Europa med. Och för musiken svarar Gösta Tselius och hans speciella Ingo Night Orchestra. Fint ska det vara. Och här i studion vid min sida har jag som första och andra talmän Åke Falk och Olle Sello Karle.
Den sistnämnde sitter i en skrubb här bakom och provar kontakten med New York. Jag ska istället be att få lämna ordet till den förstnämnde. Varsågod, Åke Falk. Ja, tack så mycket. Nu är det väl bäst att vi för säkerhets skull börjar med att höra efter att alla är med på trådarna. Så jag säger så här, jag säger hallå Luxemburg, hallå Luxemburg. Ja, hallå Åke Falk, hej min vän. Här är Luxemburg och vi hör Stockholm och Lästmakargatan 18 fint och vi hoppas att de där och hela Sverige hör Luxemburg lika bra. Jag ska säga det att mellanvågen är fin över hela landet. I stort sett Falkenberg, Västerås är kanske lite klena där. Där rekommenderas kortvåg 49,26. Även stockholmarna kan pröva det. Det är lite fading i Stockholm. För 10 minuter sedan så kom ett telefonsamtal från vår studio i Yankee Stadium, New York. Där portarna öppnades klockan 12. Ett mycket vackert ljud att höra på. Samtalet kom från Lennart Krusner som har ordet nu. Jag sitter här på ett hotellrum tillsammans med Dr. Gösta Karlsson och Nisse Blomberg. Två av de svenskar som kanske får anses vara de som är mest ansvariga för att Ingmar ikväll kommer ställa upp i fin form. Vi har fått en svensk världsmästare, Ingemar Johansson, utan tvekan, en höger vars make man inte har skådat i det här landet på årsidan. Ursäkta att jag skriker, men jag måste göra det. Och nu förstår det, ska jag försöka komma upp i ringen här för att komma i, för att komma upp. Ingemar, åh Ingemar, hela Sveriges Ingemar, du har nått ditt stora mål. Nu har världen en ny idol. Ingemar, åh Ingemar, alla tiders Ingemar, gammal ung, kläm i med oss och sjung ett hipp hurra för våran kung. I mars 1961 hörde man plötsligt det här på 495 meter mellanvåg. Bonjour, bonjour, god dag, god dag, bonjour. Detta är Radio Nord på mellanvågen 495 meter 606 kilocykler. Om exakt 2 minuter börjar Radio Nord sina reguljära sändningar. Håll alltså våglängden, om 2 minuter kommer Radio Nords premiärprogram. Medan nytt i ton och ord kommer här Radio Nord. Lys, lys, lyssna. För ett nöje i den jord, därför hör på Radio Nord. Lys, lys, lyssna. Dygnet runt i bjuden är det bästa, den musik som gillas av de flesta. Så välkommen hit och mot, hör allt nytt i ton och ord. Ja, ni lyssnar till Radio Nord, stationen som sänder musik för både gammal och ung, och stationen som ger er just den underhållning ni tycker om. Rent praktiskt fungerade det så att man gjorde inspelningar inne i en studio i Stockholm. Och när de inspelningarna var klara så åkte man ut till Skå. Där det ju låg ett flygfält, det kanske fortfarande finns ett flygfält där. Och där tullade man ut de här varorna. Det var en tullnär som gick igenom och tittade vad det var. Sen plomberades den här försändelsen, banden, flögs ut och droppades i havet. Mycket dramatiskt från början, men sen blev det ju mera rutin, det blir ut allting. Och sen plockades, fiskades den upp av besättningen på båten. Och som sen laddade då alla de här Ampex-maskinerna då med de band som hade sänts ut. Det betyder alltså att du var aldrig med ute på Radio Nord? Eller var du med ute någon gång? Nej, jag var inte det. Var du aldrig på båten? Nej, jag var aldrig på båten. Där sprack en illusion, eller vad man nu ska kalla det för. Sprack en illusion, När vi började Melodiradion så hade vi ju lyssning på er. Ja, vi var ju helt övertygade om att varenda programman satt där ute och var sjösjuk eller mådde bra, alternativt och vilket väder det än var. Men så var det alltså inte. Utan det var bara besättningen då.
Det var 12 man besättning. Sen var det då 3 stycken tekniker och 2 stycken, vill jag minnas, så kallade nyhetsmän. Ja, det var journalister, ja, som skötte om nyhetsbevakningen. Ja. Och dessa 2 journalister som alltså jobbade i skift, ganska långa skift och 14 dagars pass var det. De fick också klara av viss natttjänst. När vi hade 24 timmars sändning så fick ju de klara av att komma in då med jämna mellanrum. I den mån de var vakna. Annars så körde man ju musiken ändå. Hur bar ni er åt på Radio Nord för att få den professionalism som ni verkar ha nu när man ser det i historiskt perspektiv? Det måste man väl säga beror helt och hållet på den vägledning och de råd vi fick ifrån Amerika. Vi hade ju också folk, amerikanska diskjockeys över här, som mer eller mindre lärde oss hur man jobbade med den här typen av radiounderhållning. Det var ju den lätta underhållningen som sedan på sätt och vis blev stilbildande för vad Melodiradion gjorde intressant. På jo, sig. Absolut. Vi lyssnar ju på er. Men ni låter ändå inte på det sättet som Radio Nord lät. Nej, det är väl inte så lätt att ta av den gamla uniformen och ta på sig någonting annat. Ville ni ta av den gamla uniformen då? Ja, jag vet inte. Jag ska väl inte tala för allesammans. Jag själv personligen hade ingenting emot det alls. Jag hade varit inne lite grann på det där området tidigare och gjort ett program som heter Skivdisken tillsammans med Folke Erbo. Det gick på onsdag kvällarna efter nyheterna rätt sent, och där var vi rätt respektlösa mot musiken faktiskt och försökte medvetet hålla en sorts tempo. Någonting i stil med vad som sedan kom. Men det var inte rätt, det var inte så särskilt allmänt att man fick göra på det där sättet. Det var väl framförallt tempot som saknades. Ja, normala, så att säga, normala svenska radioprogram. Ja, det var så fullt med tystnader kring alla möjliga tidssignaler, fröken ur och paussignaler och allt sånt där. Ja, ska man säga, icke-skapande tystnader. Det finns ju kreativ, jo, tystnad också, va? Det finns ju pauser, ja, som fungerar. Men här är liksom mera pauser som blir till bara för att ingen gör någonting. Men på Radio Nord gjordes det mycket. Den första topplistan hette Topp 20 och sändes på onsdagskvällen. På den tiden var det den tv-fria kvällen. Och då fick man inte höra den här signaturen. Topp 20-programmet innehöll då veckans 20 bästa låtar och betalades av en sponsor, det vill säga ett företag som presenterade sina produkter. I Topp 20 intervjuades också aktuella artister. Och nu har vi den stora glädjen att presentera den artist som alltså genom sin tredje placering på veckans Topp 20-lista är den första svensk som har kommit med i den magiska cirkeln. Och jag säger hjärtligt välkommen hit till Radio Nord, Ann-Louise Hansson. Tack. Och nu kanske du själv vill tala om vad din platta heter. Ja, det är Du ensam ikväll. Och den plattan är din hittills största succé? Ja, det kan man lugnt säga. Jag själv verkligen både glad och förtjust över framgången. Ja, den tycker vi här på Radio Nord att du är väl förtjänt utav. Och vi hoppas att det här inte är sista gången vi får se dig som medlem av vår magiska cirkel. Ja, vi får väl se. Det tar vi som ett löfte här. Förresten, var kommer vi att få höra dig i sommar? Här i Stockholm. Jag ska sjunga med Leif Kronlund på Skansen. Jaha. Och då ber vi att få säga bara välkommen åter till Radio Nord. Tack, det ska bli roligt. Och sen Radio Nord börjat sända 18 timmar om dygnet är det väl ingen risk att någon ska behöva vara ensam vaken ikväll eller någon annan kväll. Och här kommer alltså melodi nummer 3 på Radio Nords topplista. Är du ensam ikväll med Ann-Louise Hansson? Är du ensam ikväll? Saknar du mig ikväll? Är du ledsen? Tokyo, Rom, Washington, Teheran, Kairo, Marokko, Bonn, Berlin, Paris, New York, London, Stockholm. Radio Nord, stationen med den nya tonen, presenterar nyheter från världens alla hörn.
nyhetsservicen, det var väl någonting som infördes med Radio Nord och som sedan delvis har tagits över i P3, nämligen det här med news every hour on the hour, som det heter på, det vill säga att man skulle presentera nyheter varje timme. Det gjordes på Radio Nord, och den här nyhetsredaktionen som vi hade ute på båten, den hade väldigt starka mottagare till sitt förfogande. Och hade ju också en ordentlig antenn, så det var ju inga problem för dem att få in nyheter ifrån hela Europa. Via radio. Och naturligtvis också svensk radio. Men på så vis så kunde de sammanställa en nyhetsbulletin med nyheter som Sveriges Radio ibland inte hade. Beroende på att de själva kunde på ett par, tre minuter alltså gå ut med... Mm. Och var då före Sveriges Radios nyhetssändningar. För de var ju då inte alls inplanerade på det sättet. De låg ju i helt andra block. Så på så vis så jobbade ju nyhetsredaktionen ganska effektivt. Niagara Falls. Mitt under en konferens med 75 rörmokare i ett hotell i Niagara Falls. Ontario nekade hotellets duschanläggning att fungera. Tyvärr hade ingen av de 75 rörmokarna sina verktyg med sig. Så en tillkallad rörmokare från staden fick reparera skadan. Regio. En ko förstörde möbler och övrig inredning i väntrummet till en läkares mottagning i Italien idag när hon försökte undkomma från ett slakthus. Nu blir vädret! Mellan Sverige och Gotland. Måttlig något tilltagande vind, munet eller munande, enstaka skurar. Tillfället något varmare. Vid Bofor har vi 3 sekundmeter sydöstlig vind, det är 13 grader varmt och barometerståndet är 760 mm. Det var nyheter från Radio Nord. Kai Hägel rapporterade. Välkommen ombord. Men Radio Nord var ju en kommersiell sändare. Alltså så förekom ju en hel del reklamsnuttar. Som många kanske fortfarande minns. Handla, men handla rätt. Radio Nord ger er tips på bästa sätt. Westinghouse. Vi presenterar 3 topplåtar från Karusell. Nutrucker med Bee Bumble and the Stingers. Flamingo med Östen Warnerbring. Flamingo, ja du kallar den så, eller hur? Fast ditt riktiga namn är Louise. Så finns det ingen kille här i vår stad mer än jag själv som ser flamingo. Palisades Park med Freddy Cannon. Dagens topplåtar finns på Karusell. Ni som ragar är elektriskt. Detta namn på min nätlägg. Rollomatic, Rollomatic passar just er typ av skägg. Varje rullkamp kan exakt ställas in. Att ni rakar tätt men skonar en skinn. Rollomatic, Rollomatic passar just er typ av skägg. Alla vi som talade överhuvudtaget, alltså förekom i radion, producerade också reklam, ja. Det är en sak som jag har funderat över ibland. Hur pass dyrt var det egentligen att köpa reklam hos er? Kan du avslöja priset? Ja, det var ju hemskt billigt faktiskt. Reklam i 10 sekunder kostar på bästa sändningstid 200 kronor för en gång. Ju fler gånger annonsen upprepas, desto billigare blir den. För 500 gånger är priset 150 kronor per styck för samma annons.
Billigast är det att annonsera mellan 1 och 6 på natten. Det stämmer ganska bra. Radion är ett väldigt billigt reklammedium. Det finns inget billigare. Beroende på att eten är vad den är, va? Och det är allt som behövs för att sända en antenn på taket i princip. Fick ni några indikationer på att den reklam som ni sände ut, att den togs emot och att den gav verkan, att det tillströmmade folk till de affärer som hade nämnts och så vidare? Ja, det finns ju massor med exempel på just hur effektiv radioreklamen var. Ett numera nedlagt företag, kanske man kan nämna namnet på eftersom det inte finns längre och inte kan ge någon reklam, det är ju Brodmans. Brodmans radio- och tv-affär som ju byggde upp 3 stycken affärer i Stockholm och som helt enkelt byggde hela sin omsättning, kan man säga, på Radio Nord-reklamen. Gör Brodmans, Brodmans till er affär. För Brodmans, Brodmans ju billigare är. Säg så lätt ni finner hur mycket som ni vinner i Brodmans affär. Brodmans affär. Och Brodman, Brodman, Brodmans affärer finner ni på Kungsgatan 43 i Konserthuset och Storgatan 12, hörnet av Skeppargatan. Ja, vi går till Brodmans, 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 Brodmans. Allt det här var ju något helt nytt för svenska radiolyssnare. Det var moderna takter på Radio Nord och man pikade Sveriges Radio med såna här jinglar. Radio Nord presenterar dagens ordspråk. Bättre en station i det våta än 2 torra. Och Radio Nord kom att påverka utvecklingen av Sveriges Radio. Ja, det gick väldigt fort. Det gick väl, om jag minns rätt nu, till på det sättet att Sveriges Radio begärde anslag av statsmakterna för att få starta sändningar av populär musik, helt enkelt. Lätt musik. Och fick det anslaget mycket snabbt av riksdagen. Jag minns inte så noga. Jag tror vi hade någonting på någon månad på oss att starta sändningar. Fick du någon särskild utbildning för det här eller bara... Nej, det var aldrig tid i någon utbildning. Vi hade fullt jobb med att försöka skaffa ett så stort antal nya hallåmän och ny personal som behövdes överhuvudtaget. Så det var aldrig tal om att ge dem någon utbildning för i förväg. Det fick man nog lov att skaffa sig själv och lyssna helt enkelt. Hur blev det då? Ja, så här lät en av de första melodiradiosändningarna i maj 1961. Som då sändes i P2-kanalen och gick enbart på dagtid. Det var Jan Malmsjö som sjöng Tobs Byssan Lull till Mats Olssons orkester. Och nu är klockan 12 och då är det dags att hälsa Pekka Langer välkommen i studion i Sveriges Melodiradio. Han kommer att dyka upp varje dag framöver med sitt nya önskeprogram Det ska vi fira. Och den timmen känner ni igen på den här signaturmelodin. Rör lite rosor på den med vi vandrar. Solen är vi för tung och små. Man för en vänlighet där jag aldrig klandrar. Där genom livet fram du går. En glimt ibland av kärlek liksom nyss. En framsträckt hand, en liten broderskyss. Pampa, god middag och välkomna till landets största födelsedags, namnsdags och jubileumskalas med cirka 349 festföremål. Alla med tisdagen den 9 maj 1961 som gemensam högtidsdag. Jag satt mellan 9 igår kväll till 5:30 i morse och sorterade upp alla jubilarism och högar efter år och efter skivor och efter bästa förmåga. Och det var inte det lättaste. Innan vi ställer oss upp och hurrar och sjunger och tar för oss av alla 7 sorterna, stenkakor och finska pinnar och muffar och det var det, så ska jag kanske påminna om att den som vill ha en uppbackningsskiva spelad för sig själv eller för någon annan ska skriva till Sveriges Melodiradio, Stockholm 200. Och utan på kuvertet skriva det datum det gäller. Så jag kan lägga breven i rätt hög.
Var barmhärtig mot mig, va? Och kom ihåg det där med datumen i hyggliga. Och önska gärna ett par skivor att välja mellan så jag så att säga kan lyckas gärna med att skicka en brev. Det här programmet återkommer varje dag mellan 12 och 13. Och adressen är som sagt Sveriges Melodiradio, Stockholm 200. Och utan på kuvertet, förlåt att jag tjatar men det är viktigt det här. Utan på kuvertet ska det stå datum, det datum ni vill att jag ska celebrera med att spela en skiva. Och det behöver inte vara födelsedagar utan gärna dra till med vad som helst som ni vill fira. Tack för mig och jag ska be att få lämna ordet till Bosse Berntsson och jag säger god middag. Rör inte rosor på den väg vi vandrar, solen är blir för tung och svår. Man för en vänlighet dig aldrig klandrar, där genom livet fram du går. En glimt ibland av kärlek liksom nyss, en framsträck hand, en liten broderkyss. Ja, tack ska du ha för det, Pekka Langer. Och välkommen själv tillbaka imorgon klockan 12 i Sveriges Melodiradio. Men jag tänker verkligen inte bolla ordet så länge. Jag ska be att få skicka det vidare till Bengt Feldreich. Du ska komma och ta hand om lyssnarna nu fram till 5. Tack ska du ha, Bosse. God middag. Jag ska säga att vi har Traven Gramfonskivor här för er fram till klockan 5 som sagt. Det betyder drygt 20 melodier i temen och om vi tittar en förhandstitt i den första traven, numera 1 och 2, så har ni ungefär följande att vänta. Percy Faith Orkester kommer, vi ska lyssna på Oscar Peterson, Ann-Louise Hansson, Carly Tornehave, Les Baxters Orkester, Carmen Cavallaro, den gamla fina cocktailpianisten och ja, ska vi välja mer? Vi har Mel Tormé som sjunger den där fina Top Hat, White Tie and Tails ur Fred Astaire-filmen ni vet. Och okej, ni får se om ni hänger med. Den första, det är en pampig inspelning som Percy Faith Orkester har gjort ur Gershwins Podium Bess. I Got Plenty of Nothing. Ken Jones orkester spelade Two-Way Stretch ur filmen med samma namn. Sveriges Melodiradio, klockan är strax 17, här är senaste nytt. Till professorer har utnämnts överläkaren docent Viking Olof Björk i thoraxkirurgi vid Uppsala universitet, docent Sture Lagerkrans i allmän och jämförande etnografi vid Uppsala universitet. Sir Winston Churchills tillstånd var idag helt tillfredsställande. Innan han åt sin lunch idag tog han sig en konjaksgrogg och blossade på en av sina mastodontcigarrer. Norrköpingskamraterna får besöka Albanien i sin första match i Europacupen. I lottningen i Köln blev nämligen Partizan Tirana, östgötarnas motståndare i första omgången. Och klockan är 17. Många av Radio Nords idéer togs naturligtvis efter i Melodiradion. Som till exempel nyheter varje timme. Och snart så hördes reaktioner från Radio Nord. Radio Nord, stationen som är värd att imiteras. Radio Nord, stationen med egen stil. Radio Nord, gratis till utförfogande. Radio Nord, gratis dygnet runt. Mellan allt skval så förekom programtyper av samma slag, som till exempel i program för husmödrar, där Chris Wahlström satt på Radio Nord och Karin Juvel på Melodiradion, i stort sett på samma gång. Radio Nords topp 20-program blev 10 i topp i Melodiradion. Det är onsdag och det är dags för Radio Nords topp 20 som denna vecka presenteras av Rätt tid, Certina tid är nu 20 och 30.
Certina löser julklappsproblemet. Och då kan ni också märka att vi är igång en halvtimme senare idag än vad vi brukar vara med topp 20. Vilket är en tillfällighet. Det är med anledning av att det har varit Lucia-firande lite varstans. Och vi har en känsla av att många har velat följa upp bland annat evenemanget i Stockholm. Och kanske även som på andra ställen där Lucia-tåg har passerat. Men i det här programmet så har vi dessvärre inte tid att tänka på Lucia. Vi måste spela de skivor som ligger i topp 20. Och trots att det väl kanske är den rikligast förekommande melodin idag, Lucia-sången, så finns den inte representerad i den här listan. På 20:e plats, vilket vi börjar med på en gång då, hittar vi den här veckan den platta som förra veckan låg på 17:e plats. Det är alltså Alpens Ros med The Violence som fått 312 poäng. Sveriges Radio, Ronneby. Från Folkets Park i Ronneby är vi klara att sända säsongens 9:e sommartopp. Vid knapparna 200 Ronneby-ungdomar, vid mentometern Sven Andersson, vid grammofonen Jan-Erik Olsson, vid mikrofonen Pekka Lange och vid hans sida Carl Eivar. God middag och god lördag igen hela sommarlandet runt och välkomna att med öron, papper och penna följa den fascinerande toppstriden i Ronneby mellan in- och utländska poplåtar. De 200 Iorin, eller barna i Bullerbyn som Charlie Norman har döpt dem till en gång, de ser den här gången lika lugna, städade och behärskade ut som alltid när programmet börjar. Sen blir det ju annat då. Och Radio Nords program Det 10 blev Svensktoppen. Det 10. God morgon, det här är Gert Landin och Lars Grynberger som hälsar välkommen till dagens upplaga av Det 10, Radio Nords svenska skivbaroneter. Och programmet presenteras idag utav Tobalin, tabletten som får er att röka mindre. Och så ska vi då ta och titta på listan. På 10:e plats den här veckan har vi en nykomling. Oj, alltså ny är han ju inte, i varje fall inte för slagervärlden. Det är Kaka Israelsson som har gjort en insjungning utav en gammal trevlig melodi som heter Yes Indeed. Och den har på svenska döps till Jo min san. Jo min san. Jo min san. Jag känner rytmen i mig. Jo min san. Man får lust, man vill leva. Jo min sann. Man får lust, man vill sväva. Jo min sann. Kom och klappa händer i vår rytm. Ja, och välkomna igen. Ja, nu är det dags för nya friska svensktopptag och vi snurrar direkt igång den skiva som har legat etta i ett antal veckor nu och som vann med hela 23 poängs marginal i söndags. Nana spelad av Arne Lambert. Sätter alltid sprötter på mitt humör av
säger aldrig nej till en melodi. Vad jag än den hör, det får hej och hå gärna skvala på. Det må skala från höger och ifrån vänster och mitt emellan. En musikbit och en låt som mig har förtjänster, det hör jag sällan. En glad liten tröttelutt sätter alltid sprutt upp på mitt humör. Skvalmusik, skvalmusik, välling mjuk tonalmusik. Alla vardagens sysslor blir mening uti när man utför dem till en porös melodi. Ramar in allt det där som är tråkigt och krast i en sprudlande kvast utav väljud. Bara väljud. När ni valde Radio Nords musik, hade ni särskilda specialister? Det är kul att ta upp, som politikerna brukar säga, en väldigt bra fråga. För att Radio Nords akilleshäl var väl strängt taget just musiken. Vi hade visserligen tillgång till en väldigt massa nytt material från Amerika. Och grammofonbolagen fann ju, det här var ju en underbar kanal för dem, den här nya reklamradion. Så på det viset så saknades det inte musik, men däremot saknades det stapelvaror. Det vill säga det klassiska, vad ska jag säga, slagerklassiska materialet. Där måste man ju skaffa in ett förråd. Och då hade vi för alla två väldigt musikkunniga personer, Raja Ravel och Ebbe Jularbo, som tillsammans stod för det här arkivet. Men två personer med ett musikarkiv som ska hålla igång dygnet runt, det kan man ju själv förstå att då, det går nästan inte. Det är en nästan omänsklig uppgift. Hur såg ni då på Melodiradion när den kom igång? Ja, det är... Vi fick ju över en expert, en kille från Buffalo. Och han stängde in sig på sitt hotellrum i tre dygn och lyssnade till ömsevis Melodiradion och ömsevis Radio Nord. Och så kom han ut och så sa han det, att de spelar bättre musik än vi. Han kunde inte ett ord svenska, men det var oväsentligt, för han lyssnade bara på musikmönstret och hur det hela... Han gick inte in på presentationen, för där tror jag faktiskt att Radio Nord var i och för sig roligare att lyssna till. Men musikurvalet var bättre på Melodiradion. Och det var naturligtvis en resursfråga, tror jag, väldigt mycket. Ja, det är säkert. Jag inbillar mig att vi hade betydligt flera människor som höll på med det här. Och dessutom så hade vi ju redan ett etablerat grammofonarkiv som det bara var ösa ur praktiskt taget. Förstod ni vilken fördel ni hade i kriget med Radio Nord? Jag tror aldrig jag tänkte på det sättet. Jag tror man tänkte väldigt kort, vem är bäst just nu? Man hade inte något riktigt längre perspektiv på det där. Åtminstone hade inte jag det. Nej, det såg vi nog inte heller som någon... Det var egentligen inget konkurrensförhållande på det sättet. För att man gjorde sitt jobb helt enkelt. Och du, Bosse, hade ju valt en ny väg inom Sveriges Radio. Hur kändes det? Ja, det var ju kolossalt tillfredsställande. Det var förfärligt roligt. Jag var ju själv intresserad av den typen av musik då. Och tyckte ju att det var roligt med att servera det här med tempo och med lite gott humör framförallt. Vad som var roligt, tycker jag, det var att man skulle kunna liksom höra ett leende i mungipan via radion. Den gamla hallåmannarollen förändrades en del. Ja, alldeles bestämt. Sågs den ner liksom av kollegor? Jo. Ja, vi var ju ett gäng helt enkelt som kände varandra rätt väl. Och, jag kan inte påstå att det var någon slags dålig känsla emellan oss. Det tror jag i varje fall inte. Jag kände aldrig något tecken på det. Däremot så var det en del som inte ville ha med Melodiradion att göra, naturligtvis. Och då får man ju respektera det. Sveriges Radio tog många idéer från Radio Nord, men inte de så kallade jinglarna. Det var små korta musikstycken med stationens namn och frekvens. Ja, ni hör väl till dem som ut i ert hem har Radio Nord.
en station som har charm och en ton så varm. I Radio Nord, ja, ni bör er bestämma för 4, 9, 5. Bli vår gäst här ombord, nytt i ton och ord. I Radio Nord. Här kommer underhållningen för varje hem. Sätt radion på 495. Ni gör vår röst fast vi ju ej får röra i. Här kommer Radio Nord, er station. Radio Nord som alltid sjunger och det. Regeringens förslag till lag med förbud i vissa fall mot rundradiosändning på öppna havet med mera, det vill säga den lag som ska kriminalisera inte bara sändning från piratsändare utan också tekniskt och ekonomiskt bistånd, transport till fartyget, deltagande i sändningen, förmedling av uppdrag för sändningen eller annat främjande av den, den kommer att antas av riksdagen ikväll. Men det sker efter en lång och hård debatt. Den här frågan har blivit partipolitiskt mycket kontroversiell. Och det var en lång rad talare som hade anmält sig när man körde igång i förmiddags. 23 stycken i andra kammaren. Publikintresset var också stort. Och bland läktarpubliken syntes direktör Jack Kortschak i spetsen för en del av sin stab. Första lagutskottets majoritet, bestående av socialdemokrater och centerpartister, hade tillstyrkt kommunikationsminister Skoglunds lagförslag. Lagen omfattar 4 paragrafer och ska träda i kraft den dag regeringen bestämmer. Höger- och folkpartiledamöterna reserverade sig för avslag på den. De ansåg att lagen sträcker sig mycket längre än nödvändigt och vill inte att riksdagen ska binda sig förrän andra utvägar har prövats som bättre överensstämmer med det allmänna rättsmedvetandet. Klockan 7:30 fortsätter man alltså debatten. Och även om man vet att några riksdagsledamöter kommer att frondera mot sina partiers linjer, så kan man med all säkerhet utgå ifrån att herr Skoglunds lag går igenom när det så småningom blir votering. Ni ute på Radio Nord måste väl hela tiden ha varit medvetna om att sådana här sanktioner kunde vara på väg, alltså vara en reell risk för det. När det sen verkligen kom till slag, när piratradiolagen kom och när pengarna till Sveriges Radio kom. Hur uppfattades det ute på Radio Nord då? Jag tror inte att de flesta av oss som jobbade med direkt, vi var direkt involverade i programproduktionen, reflekterade särskilt mycket över just de sakerna. Det var nog mera på administrativ nivå som man funderade över detta, ärligt talat. Utan vi såg det hela som ett kul jobb, för det var ju väldigt roligt och stimulerande. Det var ingen tvekan om att det var ett spännande jobb vi hade. Men sen så kom ju diskussionerna igång förstås, och så kom Melodiradion. Men då såg vi det som en ganska kul konkurrens också, om lyssnarna i det här området. Det uppskattades väl att man, det gjordes någon mätning på hösten 61. Och då hade Radio Nord cirka 250 000 lyssnare. Jag vet inte hur många Sveriges Radio kunde ha haft vid det. Det är åtskilligt fler förstås. Och säkert också åtskilligt flera i det här området, det aktuella området. Men jag tror att många hade en känsla av att Radio Nord skulle få gå i land, tror jag faktiskt, bland de anställda. Så blev det ju aldrig, men det fanns nog en uppfattning om att det här är väl inget fel med det här. Det här är väl kul och så vidare. Det är ju lite roligt att konstatera att en hel del av er på något ett eller annat sätt har fortsatt i det här området, i branschen så att säga. Ja, de allra flesta finns ju nästan under det här taket som vi sitter nu. Det var alltså ingen nackdel att ha varit Radio Nord-anställd för att sen bli SR-anställd? Nej, jag jobbade med SR-program bara ett halvår efter det att Radio Nord var nedlagt. Var det kanske tvärtom en fördel att ha varit Radio Nord-anställd? Ja, det tror jag. Så tillvida som att man kunde onekligen saker. Man hade lärt sig. Och på Radio Nords sista sändningsdag så tackade direktör Jack Kortschak för den tid som varit.
Efter närmare 16 månader i etern vill jag på vår sista sändningsdag tacka våra lyssnare och annonsörer för det utomordentliga stöd de givit oss under denna tid. Många hårda stormar har blåst kring Radio Nord, såväl ute på Östersjön som i land. Men faktum är att mina medarbetare och jag har känt oss som pionjärer, och trots de hårda stormarna har vi alltid sett framåt med glatt mod. Stick iväg, ja, kom aldrig hit igen. Och med. Stick iväg, ja, kom aldrig hit igen. På lördag blir det en glädjande tilldragelse för lyssnarna i Göteborgs och Hörbyområdena. Ett nytt kvällsprogram. Och till alla lyssnare som inte befinner sig inom det berörda området för Melodiradions fortsättning under kvällen, det nya program 3, vill jag meddela att utbyggnad av FM-nätet pågår för fullt. Och redan omkring 1 augusti beräknas FM-sändarna i Stockholm, Sundsvall och Boden vara startklara att då också ge våra lyssnare i dessa områden program 3. Och vid premiären av P3 lät det så här. Sveriges Radio program 3. God kväll och hjärtligt välkomna hit till nya program 3. Mitt namn är Björklund, nej, Lars Gunnar. Och vi ska vara tillsammans fram till klockan 22:05 ikväll. I hela 4,5 timme alltså, och lite drygt det. Det är ju något av en historisk dag det här, för våra lyssnare i Stockholm, Sundsvall och Boden har ännu inte varit med om någon sändning i program 3. Medan lyssnarna i Göteborgs och Hörbyområdena vid det här laget är ganska vana vid P3. Det kanske är på sin plats att vi berättar för er nytillkomna lyssnare vad P3 är för någonting. P3 är Melodiradions förlängning på kvällen mellan den ordinarie Melodiradions slut i P2 och till dess de senare rapporterna i P1 har sänts och Melodiradion tar vid där. Genom P3 får ni nu alltså Melodiradio 24 timmar om dygnet, om ni vill ha det. Varje lördag börjar vi sändningarna klockan 17:30 och söndagarna hörs vi från klockan 18. Och alla övriga dagar i veckan, måndag till och med fredag, startar vi klockan 18:20. Och hörs fram till 22:05, som sagt. Ikväll, lördag kväll. Det betyder att om en liten stund, närmare bestämt 17:45, får vi träffa dagens gäst i solistkvarten. Och den gästen heter Jackie Davis. I telefonkatalogen står han under bokstaven H, Hammond organist. Klockan 18 kopplar vi av med lite middagsmusik. Det blir toner från musicals då. 18:30 kommer att låta så här. Det var en för våra nya lyssnare okänd signaturmelodi, men era Skåne- och Västkustkollegor kan berätta att den signaturen betyder Dags för Ring-a-Ding, ett program som återkommer flera gånger i veckan presenterad gång. Idag är det Floyd Kramer som vi får träffa i hela 35 minuter, fram till kvällssagan som kommer 19:05. Sagan hoppas vi att alla våra yngsta P3-lyssnare ska lyssna på, och den sänds varje dag klockan 7:05. Och föregås alltid av de här tonerna så att ni vet att ni har kommit rätt bland etervågorna. Kvällens saga heter Svartpricks sommaräventyr. Och 5:07 alltså kommer den. Efter sagan Stacken,
som är Melodiradions drop-in för ungdom landet runt. Det är Kerstin Lundberg och Johan Sandström som tillsammans med en mängd artister och en fullsatt Karlaplan-studio bjuder er på stor show på lördagskvällen. Allt i direktsändning förstås, och det blir 19.15. Stacken är hela 105 minuter långt, håller alltså på ända fram till klockan 21, då det blir mera svängig underhållning. För då börjar lördagsdansen för alla danslyssna landet runt, och det är dags att rulla undan mattorna i vardagsrummen. Världens förnämsta orkestrar svarar för musiken, och som sagt, ett eget vardagsrum blir dansgolvet. Och när sen P3 22.05 slutar för dagen fortsätter dansen i P1 ända fram till klockan 1 i natt, då nattradion börjar. Blev då Melodiradion vad man hade tänkt sig? Ja du, det beror väl väldigt mycket på vems förväntningar du tänker på. Den blev ju väldigt avlyssnad. Och den ökade sig, den expanderade ju väldigt fort, Melodiradion. Jag tror det inte dröjde men ett år ungefär förrän man fick upp möjligheter till program 3. Det är jag inte säker på, men jag har för mig det. Man har startat i augusti 62. Ja, just det. Så att den spred sig väldigt fort. Och sen kom nattradion väldigt fort ovanpå detta också. Vad det sen har blivit, det är väl... om det är bra eller dåligt, det varierar naturligtvis väldigt mycket med musiksmaken. Personligen tycker jag nog att... där bjuds lite för lite musik i Melodiradion och lite för mycket prat. Och det är jag nog inte ensam om i och för sig att tycka, men det finns för många orsaker till det. Vad säger den gamle specialisten? Dels, precis som Bosse säger, så blev Melodiradion på 60-talet en stor succé. Det kan man nog inte komma ifrån. Den anammades ju av hela folket, kan man väl säga, till åtminstone. Det märks ju också på det faktum att knappen stod ju för det mesta inställd just på P3. Folk flyttar inte på den. Jag undrar om inte det mönstret håller på att rubbas lite grann av just det skäl som du anförde nu. Att folk helt enkelt inte lyssnar på P3 i samma utsträckning som förr, beroende på att det spelas för lite musik. Vad ska du göra idag, Albert? Idag ska jag lyssna på Melodiradion. Tjenare, gamle vän, lyssnade du på Melodiradion igår? Ja, det gjorde jag faktiskt. Menar du särskilt? Ja. Ja, det hörde jag. Sture? Vill inte du och Greta komma hem till oss ikväll och lyssna på Melodiradion? Hemskt gärna, när kan vi komma? Det bästa vore väl om ni hinner hem lagom till nyheterna en minut i 8, så hinner ni höra Claes Buling när ni åker, menar jag. Utmärkt, vi ställer upp till 1000. Tack ska du ha. Lyssna på Melodiradion. Ni är alltid med där det händer något med Melodiradion. Nyhetsrapporterna en minut före varje heltimme ger er en fortlöpande information om vad som sagts i nyhetssändningen innan. Dessutom får ni under dagens lopp höra skivor med bland andra Jackie Davis, Joe Fingers Carr, för att inte tala om Strutting with Maria med The Tijuana Brass Band. Allt detta ger er endast Melodiradion. I radio varje dag, hela dagen. Melodiradion.